Det morgonpigga får under månaden allt bättre möjligheter att få en glimt av Jupiter och Saturnus. De två stora planeterna står fortfarande nära varandra och de syns på morgonhimlen i sydöst från det att de går upp till en timmas tid innan soluppgång. I början av månaden är den bästa tidpunkten att se dem kring klockan 5.30. Mitt i månaden är det kring klockan 5 och i slutet av månaden runt 4.30 eftersom solen går upp allt tidigare. Särskilt Saturnus kan vara svår att få öga på i morgongryningen i den första delen av månaden, men här kan en liten fältkikare komma till hjälp. Kring slutet av april börjar vi åter kunna se Venus från en halvtimme efter solnedgång lågt över horisonten i väst-nordväst. Lite ovanför Venus hittar vi Merkurius som då kräver en fältkikare för att kunna ses. Mars kan vi se hela månaden på kvällen. Den dyker upp på himlen när det blir tillräckligt mörkt, ungefär en timme efter solnedgång, högt i väst-sydväst och kan ses där den går ner i nordväst runt klockan 2. Den 17 april kan vi se en tunn månskärda stå ungefär 3 grader över och vänster om Mars. Den 27 april har vi årets första supermåne. Eftersom månens bana runt jorden inte är helt cirkulär men är lite grann av en avlång ellips varierar avståndet från jorden till månen mellan ungefär 357 000 och 407 000 km. Allt efter var månen är i sitt omlopp och därmed hur nära den är till jorden så ser den också lite större ut eller lite mindre ut sett från jorden. När det är fullmåne samtidigt som månen är som närmast till jorden så kallas det populärt för supermåne. En supermåne är cirka 14% större och lyser 30% starkare än en mikromåne, som fullmånen kallas för när den är som längst bort från jorden. Meteorsvärmen Luriderna har sitt maximum natten mellan den 22 och 23 april. Luriderna anses vara en mellanstor meteorsvärm som under optimala förhållanden kan uppvisa omkring 15-20 stjärnfall per timme. Månen är dock i år 3/4 full och den är uppe från att solen går ner till en halvtimme innan soluppgång så de svagare meteorerna kommer att drunkna i månljuset. Men luriderna är kända för att också kunna leverera vackra och ljusstarka eldkulor som en del av showen. Så har man tur kan man få en minnesrik upplevelse ändå. Chansen för att se flest stjärnfall och eldkulor är som störst mellan 3 och 4 på natten där radianten som stjärnfallen strålar utifrån står högt på himlen och då himlen är fortfarande hyfsat mörk. Karlavagnen är en stjärnbild som flest i Sverige känner till. Den är lätt att känna igen och kan ses varenda natt hela året om det är stjärnklart. Ibland är den upp och ner, ibland är den på högkant, men den finns alltid över horisonten, dag och natt, sett från Sverige. Karlavagnen ligger relativt nära himlens nordpol och ser därför ut att rotera runt denna punkt. I april månad ser vi Karlavagnen nästan i zenit, det vill säga ovanför huvudet på kvällen. Många kanske blir lite ledsna av att få veta att Karlavagnen faktiskt inte är en riktig officiellt godkänd stjärnbild. Den är däremot en del av den större stjärnbilden Stora björnen. Visst har denna björn en längre svans och längre ben än de flesta björnar vi ser här på jorden, men försök att känna igen en björn i alla fall. Den mittersta stjärnan i handtaget, eller björnens svans, kallas för Misar och är en dubbelstjärna. Om man har bra syn kan man skymta den ljusvagare stjärnan Alcor rakt ovanför Misar. Tidigare har det varit ett praktiskt syntest. För att kunna bli till exempel styrman behövde man kunna se Alcor för blotta ögat. Du kan testa själv hur bra ditt seende är nästa gång du tittar på Karlavagnen. Om det finns en stora björnen så måste det också finnas en lilla björnen. Den befinner sig rakt ovanför sin storebror och är så nära himlens nordpol att polstjärnan också är en del av stjärnbilden. Lilla björn kallas också för några av den lilla Karlavagnen. Om man förlänger linjen mellan de två främsta stjärnorna i Karlavagnen 4-5 gånger kan man lätt hitta polstjärnan och man kan därmed hitta väderstrecken. Då slipper man gå vilse om man är ute i naturen utan kompass om natten.